För ni hade den här fanbasen som är trogen redan innan ni släppte den här EP:n. Mm. De var där. Ja. Har ni var och en av er stor bekantskapskrets? Ja, ja. Själva? Ja. Ja, det har vi nog. Ja, just. Mm. Absolut. Men vi har ju byggt upp redan från början att, som sagt, det tog ungefär 1,5 år för oss att släppa den här skivan. Under den tiden så har vi försökt spela ute så mycket som möjligt liksom. Så det är det vi först och främst handlar om. Att spela ute. Så har vi successivt släppt lite MP3-er här och där och, alltså att folk ändå fått koll på låtarna. Ja, precis. Men du var inne på att de kanske gillar er som personer också. Ja. Mm. Hur menar du då? Hur är ni? Jo, men ja. Alltså, som Daniel sa, menar, vissa kan man ju nästan uppleva att de kanske är nästan lite dryga attityden. Som kanske håller på i något band, att de sätter sig nästan lite över folk eller någonting. Men det är ju inte den stilen överhuvudtaget på oss. Alltså vi umgås och har kul, det blir världens fest liksom. Och folk gillar att dansa till den här musiken och ja. Vi är väl ganska avslappnade snubbar liksom. Ja. Det gör vår grej och snackat så mycket om det. Vi är sämre på att snacka om det. Ja. Det tycker inte jag. Vi gillar att garva. Nej, det tycker jag inte. Jag tycker ni... Men det är ganska speciellt nu när ni har sagt det här. Så kan jag komma in och säga vad jag tycker och tänker. Ja. Jag har sällan varit med om ett band som redan innan de har släppt någonting har redan haft en fanbase klar som dessutom är väldigt trogen och som är där hela tiden. Mm. Och det kanske beror på att de gillar er, era attityder och er personer. All right, så här är det, killar. Vi har ju pratat om lite grann hur ni fann varandra, hur ni jobbar olika, vad ni har lyssnat på innan, vad ni gör vid sidan om. Och prata om det som enligt mig gör er lite speciella, att ni är väldigt inbjudande i ert sätt att framställa er. Och att ni har en trogen fanbase. Yes. Just lite därför. Kärlek till den utökade Sidewalk-familjen, alltså. Mad love. De är trogna. Det snackas ganska mycket också om Sidewalk-sound och genre. Om vad det är för någonting, hur mycket hiphop är det och hur ska det definieras. Men vi ska inte prata om det. Nämen. Är ni lättade eller? Vi ska istället göra en analys. Okej. Okay. Ja. Det gör vi genom att ni tre i 12 stycken frågor får välja mellan 2 olika saker. Som leder till en rotanalys. Okay. Som sätter Sidewalk på en genreskala. Och den kommer jag bedöma då. Okay. Jag tar mig. Jag tar mig för det. Ja, faktiskt. Är ni beredda? Yes. Mm. Yes. Ja. Okej. Okay. 12 eller 7 tum? 7 tum. 12. 12. Aha. Ha. Tight eller baggybyxa? Tight. Baggy. Tight. Tight baggy. Okej. Okay. Öl eller okej, var inte ärliga på varandra. De kollar snett på varandra i studion. Ta det lugnt. Man får svara som man vill. DJ Last Word. Var inte arg på det. Okej. Öl eller kristallbubbel? Öl. Öl. Okej. Det var väldigt tydligt. Ingen kristall. Grillat kyckling eller gravad lax? Grillad lax. Werner? Oh, den där är svår. Du avgör här, Werner. Vi hade en av varje. Ah, jag kör gravad lax. Eller? Ja, jag gillar att du är sann mot ditt hjärta. Mm. Uh-huh. Det är bra för hjärtat. Såg lite rädd ut, men du sa det. Ost eller mus? Mus. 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 Alla vill ha mus. Motivrakning eller pipskägg? Vad sa du för? Werner är fortfarande kvar i musen. Motivrakning eller vad det är. Det lät också konstigt, förlåt, ursäkta. Nej. Okej, okay. Motivrakning eller pipskägg? Pipskägg. Motivrakning. Motivrakning. Okej. Okay. Diamanter eller träkulor runt halsen? Träkulor. Träkulor. Diamanter. Oj. Okej, okay. Det var mer lite mer bling på last word. Kavaj eller hoodie? Kavaj. Kavaj med en hoodie under. Jag är trött på luva alltså. Tycker de är mest i vägen hela tiden. Vänta nu, tycker alla att en luva är i vägen? Det här är en ny aspekt av luvor grejen, som ingen tidigare har pekat på. Ja, det är... Jag har sagt det i några år, men det är inte så många som har lyssnat. Ja, okej. Okay. Jag förstår vad era samtal bygger på där hemma. Mm. Att en hoodie är i vägen. Nytt eller gammalt? Nytt. Nytt. Värme. Gammalt. Gammalt.
Gangstar eller Singstar? Gangstar. Gangstar. Okej då. Grills eller engångsgrill? Engångsgrill. Ja. Engångsgrill. Ja, det är sommar liksom. Ja. Engångsgrill. Nej, men inte bara att det är sommar. Vilken vill du ha? Nej, jag vill ha engångsgrill. Okej då. Det är spontant och bra. Ja. En durag eller bandana? Bandana. Ni vet vad en durag är, va? Nej, det vet jag faktiskt. Det är en sån här strumpbyxa som rappare har på huvudet för att hålla afron på plats liksom. Eller hålla flätorna på plats och så. Durag eller bandana? Bandana. Säger ni bandana? Yes. Gud vad ni är konstiga. Jag har inte sett en bandana på 20 år. Vi är uppvuxna i Åkersberga. Ja. Vad hände där då? Där var folk bandana. Ja, det var vattenslokos. Ja. Jaha, jag fattar. Folk var bananas. Jag förstår. Hörrni, jag ska göra en rotanalys av det här nu. Ni tre sitter kvar. Det gör vi själv. Okej. Okay. Det tycker jag. Under tiden tar vi nu och faktiskt lyssnar på Own Me med Psywalk. Oh. Nu ska vi se. De är ägda av någon. Det är Sidewalk tillsammans med Werner som gör den här låten. Veckans fokusgäster här i SR Metropol 93,8. Killar, ja. Är ni beredda på er rotanalys? Ja. Ja, på vad ni är för någonting. Mm. Okej, den här skalan, genreskalan. Jag ser det som att ni är någonstans mellan liksom Wu-Tang och Parliament. Okej. Okay. Vet ni vilka Parliament är? Absolut. Yes. Ett funkband. Stor komplimang. Någonstans det är en viktig alltså, komplimang. Snälla, snälla säga, nästan mitt emellan. Mm. Jag kan inte riktigt sätta lagom. Nej, jag använder inte det ordet alltså. Ja, men det lät som att ametist ville det. Det lät som att, ja men mitt emellan liksom. Ja men vi går den där hårfina gränsen mellan. Mellan Wu-Tang och Parliament. Det har ju snackat om att det känns lite som att det är hiphop / Sly Stone-aktigt på viss sätt liksom. Vad innebär det för de som inte vet? Att det är soul med ganska rivig touch ändå och sen ändå ihop med hiphop och allting. Organiskt. Liksom. Ja. Melodiöst. Mycket hängigt och ja. Gamla influenser för samtidigt något nytt, helt nytt. Precis. En egen karaktär. Mm. Bra. Då har vi gjort en bra rotanalys. Tack för att ni var såna good sports. Tack själv. Och var med på det här. Tack för analysen. Jag vill veta lite grann, vad gör ni närmsta tiden nu? Vad gör Sidewalk? Vi som sagt, ikväll spelar vi på Festival Republik ute vid universitetet. Vi kommer spela klockan 1 i natt. På sist. Efter organism 12 och DJ Lunch. Mm. 14 juni spelar vi på Bench på terrassen där uppe, utomhus. Så man kan dricka öl och röka samtidigt som man kollar på Sidewalk. Okay. Men annars för de som vill röker vi, så vill vi, ja precis. Annars ska man inte röka någonsin. Annars vill vi ju bara ha fler och fler spelningar. Så att det är det vi letar efter just nu i hela landet. Så vi håller på Malmö och Göteborg och bara försöka komma ut lite sådär. Vad gör Werner då? Om när du inte hänger med Sidewalk, vad har du på G? Eller det kanske det du gör nu majoriteten av din tid. Ja, det har blivit liksom väldigt mycket nu. Men jag har jobbat lite med ett band som heter Mother. Som är en blandning. Vi släppte en skiva nyss där Freddy Wadling är med och lite såna här grejer. Så att det har vi jobbat med. Så vi ska börja spela in en ny skiva i sommar. Men vi ser dig på scen med Sidewalk alltså. Absolut. Ja. Ikväll. Ikväll bland annat. Festival, Republik, kom dit. Okej. Eller var en skit. Vad bra, lite hot här i SM Metropol 93,8. Tack killar för att ni kom hit. Tack så mycket. Strax är det dags tack för att ni lyssnade. Ja. Mm. Oh, vänta. Ja, förlåt. Om ni vill lyssna på oss kan ni gå in på MySpace som är www.myspace.com/walksideways. Walk sideways. Walk sideways. Yes. All right, då vet vi det. Då får jag säga tack för att ni kom hit. Tack. Ha det så kul ikväll. Jag älskar svensk hiphop. Det här är en kärleksattack. Cool. Yeah. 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 Yeah.